Yeah, ladies and gentlemen, outfit 2013. Det är då Fabian Olsson som pratar i Jerry Mick som vi här använder på den här fina åkdag i Lindvallen. Jag tänkte att nu när vi ändå har en mick så kan man ju till och med ta och prata lite om fina lilla Lindvallen. Det är inget svårt att säga om det här. Åh, vilket smak!